Hej, Erik här. Välkommen tillbaka till kanalen. I min förra video gick jag igenom Henrik Sillastes vittnesmål från katastrofen. I dagens video ska jag gå igenom 3D-maskinisten Margus Troys vittnesmål. Och han var i tjänst i maskinkontrollrummet vid tiden för olyckan och han är det högsta tjänstgörande befälet som överlevde katastrofen. Margus Troy har blivit förhörd totalt 7 gånger enligt JAICs rapport, varav 3 gånger av delar av den internationella haverikommissionen. Och det första förhöret var den 29 september 1994 i Åbo av den finska polisen. Och samma dag, den 29 september, också i Åbo, förhördes han av den estniska statliga säkerhetspolisen. Och i den tredje gången den 29 september 1994 i Åbo så förhördes han av medlemmar av haverikommissionen. Den 3 oktober 1994 förhördes han igen i Tallinn av den estniska polisen. Och den 17 oktober förhördes han också i Tallinn då av medlemmar från haverikommissionen. Den 31 mars 1995 förhördes han i Göteborg av kommissionsmedlemmar. Och den 28 februari 1996 i Tallinn förhördes han av den estniska polisen igen. Och de här förhören finns på GGEs hemsida. Och på GGEs sida så finns det även 2 förhör gjorda den 28 september 1994. De nämns inte i JAICs rapport. Det första förhöret den 28 september 1994 är gjorda av polis från Åbo. Och det andra är förmodligen också hållet av polisen, men det framgår inte av förhöret. Men de här båda förhören kan du som sagt läsa på GGEs hemsida. Det första förhöret är bara några rader långt. Men förutom de här förhören så är han även med i dokumentären Livlina som brast, den första delen, och där berättar han sin historia. Och på historiasamlingen.se så finns en ljudupptagning från den 31 mars 1995 att lyssna på. Jag kommer att lägga en länk till ljudupptagningen här under så du kan lyssna på den sen. Men han har också blivit intervjuad av Jutta Rabe i mars 1995 och av en annan journalist i maj 1998. Och så här skriver kommissionen då i sin rapport. Detta sammandrag bygger på det tidigaste vittnesmålet. På de punkter där senare förhören ger fler uppgifter eller motsäger det tidigaste vittnesmålet sker hänvisning till det senare vittnesmålet inom klammer. Under lastningen av Estonia hörde 3D-maskinisten på sin bärbara radio order från överstyrman att bilarna måste surras noggrant eftersom man väntade hårt väder. 3D-maskinisten hade vakt från klockan 00.00 och hans arbetsplats var kontrollrummet i maskin. Vindhastigheten var 20-25 meter per sekund enligt fartygets anemometer och fartygets fart var 15 knop. Resan syntes normal trots det hårda vädret. Klockan 00.30 aktiverades stabilisatorerna. När han började sin vakt tittade han på instrumentpanelen och observerade att fartyget hade ungefär 1 grad styrbords slagsida. Fjärde maskinisten som hade vakt före tredje maskinisten talade om för honom att han hade försökt kompensera slagsidan som berodde på lastens fördelning genom att fylla babords krängningstank. Tanken var emellertid redan full och slagsidan kunde inte kompenseras helt. I kontrollrummet fanns det en monitor ansluten till videokameror på bildäck och i maskinrummet. Bilderna växlade automatiskt var 50 sekund men det var möjligt att stoppa bildväxlingen manuellt och frysa en önskad bild. Han såg i monitorn att vakthavande matrosen var på bildäck omkring 01.00 eller 5 minuter senare. I ett annat vittnesmål har han uppgett att klockan var 00.55 till 00.59. Att han såg matrosen vid rampen och att det då inte fanns något vatten. Klockan 01.15 kände han, och det kändes verkligen, 2 tunga vågslag i följd. Senare har han uppgett att tidpunkten var 01.10, 01.14 och även att han tittade på klockan som visade 01.13. Han hade aldrig tidigare upplevt så kraftiga slag mot ett fartyg. Fartyget körde praktiskt taget rakt mot vågorna och följaktligen var deras fulla kraft riktad mot bogen. Han tittade genast på monitorn och såg klockan 01.15 att vatten kom in från bogen. Eller som angetts i ett annat vittnesmål, att en väldig vattenmängd pressades in från rampens sidor. I samma ögonblick hörde han vaktmatrosen rapportera vatten på bildäck. I andra vittnesmål har han sagt att matrosens ord var bryggan från vakthavande och matros, det är vatten på bildäck. Inflödet av vatten var så enormt att monitorns bild blev grumlig på grund av att vatten stänkte på kameran. Han låste kameran mot rampen och menade att samma bild visades på bryggans monitor. Effekten av vatteninströmningen var omedelbar. Fartyget fick 2-3 grader styrbords slagsida. Hon började också rulla från 3 grader åt styrbord till 1,5 grad åt babord och sedan krängde hon ännu mer åt styrbord. Slagsidan åt styrbord blev permanent och lösa föremål började röra sig. Just då kom systemteknikern och motormannen in i kontrollrummet. Inom ett par minuter ökade slagsidan till 10-15 grader medan fartyget fortsatte med alla 4 huvudmotorerna och 2 hjälpmotorer fortfarande i drift.
Då ringde fjärrstyrman och frågade om slagsidan kunde kompenseras genom att fylla mer vatten i babors krängningstank. I ett senare vittnesmål har han sagt att denna fråga ställdes omkring 01:20. I ett annat vittnesmål har han uppgett att tidpunkten var 01:22 och att han hörde larmet Mr. Skylight to number 1 and 2 samtidigt. Han försökte pumpa in vatten i hopp om att slagsidan kunde ha skapat ett visst utrymme i tanken, men pumpen sög bara luft. Från den tidpunkten ökade slagsidan åt styrbord snabbt. Ungefär 1 minut efter larmet Mr. Skylight to number 1 and 2 sändes livbåtslarmet över det allmänna högtalarsystemet och larmklockorna började ringa. Inom några minuter hade fartyget fått en styrbords slagsida på 20-25 grader. Babords huvudmotorer stannade på grund av ett automatiskt stopp som berodde på att smörjoljesystemet inte längre fungerade. När detta inträffade var slagsidan 30-35 grader och han försökte förgäves starta motorerna igen. Fartygets fart var då 5-6 knop. Några minuter senare stannade motor nummer 4 av samma orsak och efter en stund också nummer 3. Klockan var då 01:20 till 01:25 och han rapporterade till fjärrstyrman via den bärbara radion att huvudmotorerna hade stannat. De arbetade med 560 varv per minut före olyckan och cirka 500 varv per minut innan de upphörde att fungera. I ett annat vittnesmål har han uppgett att motorerna arbetade med cirka 400 varv per minut. Med hjälp av ledstänger kröp han till kontrollpanelen och försökte starta motorerna igen. När motorerna hade stannat skickade han upp motormannen eftersom denne befann sig i ett tillstånd som närmade sig panik. I ett senare vittnesmål har han sagt att han skickade motormannen till bryggan för att rapportera. Samtidigt lämnade systemteknikern kontrollrummet. Omkring klockan 01:30 var slagsidan cirka 40-45 grader. Då stannade även hjälpmotorerna och nödgeneratorn på däck 8 startade automatiskt. I ett senare vittnesmål har han uppgett att slagsidan var cirka 70 grader när hjälpmotorerna stannade. Han blev då också kontaktad av fjärrstyrman som frågade om det var möjligt att länsa färskvatten från styrbords tankar. Det var inte längre möjligt på grund av avsaknaden av elkraft. Tredje maskinisten ansåg att det inte fanns något mer han kunde göra i kontrollrummet och meddelade bryggan att han tänkte gå upp för att kontrollera nödgeneratorns funktion. När han lämnade kontrollrummet fanns där inget vatten och alla vattentäta dörrar var stängda. I ett senare vittnesmål har han sagt att han lämnade omkring klockan 01:30 och att slagsidan då var 70-75 grader. Han har också sagt att han lämnade tidigast omkring klockan 01:25 eftersom han då tittade på klockan för sista gången. Tredje maskinisten tog maskinpersonalens egen trappa upp till däck 8 till nödgeneratorn. På väg upp hörde han buller som tydde på att lasten var i rörelse. Han kontrollerade nödgeneratorn som fortfarande gick. Fartyget låg då på sidan, vilket innebar att slagsidan var 90 grader och på grund av detta stannade nödgeneratorn nästan omedelbart. Han hade inga fler förpliktelser och förflyttade sig längs skrovet akteröver där det var folksamling. När nödgeneratorn stannade föll däcksbeläggningen av hårdplast över honom. Han såg att några passagerare hade öppnat livflottecontainrar men att de inte visste vad de skulle göra med flottarna. Han skulle hjälpa till men i samma ögonblick sköljdes han i av en våg. Han hade ingen flytväst men hittade 2 som han satte på sig. Han fann en skadad livbåt som flöt med kölen upp med 4 personer sittande ovanpå och lyckades klättra upp på den. Efter en stund lyckades ytterligare en person klättra upp men denne dog senare. På ungefär 80 meters avstånd såg han fartyget sjunka. Det låg på styrbordssidan när det sjönk med akten före. Under de allra sista ögonblicken pekade bogen uppåt i 45 graders vinkel. Han lade märke till att bogsidet saknades och antog att de kraftiga vågorna hade slitit bort det. Tredje maskinisten antog att han var en av de första som räddades. Han och de andra från livbåten plockades upp av en helikopter omkring klockan 03:50. Så lät Troys sammanfattade vittnesmål i slutrapporten. Vittnesmålen är analyserade av HSVA bland annat 2006-2008 och deras slutsatser är att Troys tider inte kan stämma. Sannolikt har han fel med cirka 10-15 minuter. Flyttar man hans tid bakåt passar hans vittnesmål bättre in med andra då, till exempel tiden för de hårda slagen och så vidare. HSVAs rapport finns i min länksamling om du vill läsa den analysen närmare. Men några intressanta delar av hans vittnesmål är att han säger sig prata med bryggan. Fjärde styrman frågar om slagsidan kan hävas genom att pumpa babords ballasttank med vatten men den är redan full. Och senare frågar fjärde styrman igen om det går att pumpa färskvatten över bord för att häva slagsidan men det går inte att göra då på grund av strömbortfall. De här samtalen visar ju på att man på bryggan försökte lösa situationen och kanske att man inte riktigt förstod eller insåg allvaret. Och det kan ju ha varit därför man väntade med nödropet fram tills 01:22 då estnisk tid. Och när han började sin vakt vid midnatt noterade han att fartyget hade cirka 1 grad slagsida åt styrbord. Han säger också att kameran blev blöt av det inforsande vattnet tidigt i förloppet och det kan ha varit då rampen var vidöppen. Och han säger också precis som Kadak att livbåtslarmet sändes ut och som jag sa i den videon då, i videon om Henrik Sillas vittnesmål så är det ingen av passagerarna som nämner det.
När han befinner sig på en upp- och nedvänd livbåt ser han att bogvisiret saknas och drar slutsatsen att vågorna har slitit bort det. Och det är ju ungefär det som Henrik Sillasted också säger. Men det var det jag tänkte jag skulle säga om Margus Troys vittnesmål. Tack så mycket för att du har tittat. Och i nästa video tänkte jag att jag skulle ta upp motormannen Hannes Kadaks vittnesmål. Ha det så bra. Hej då!